Hej och välkomna till en helt nytt avsnitt av MFB. Hoppas ni har saknat oss, för vi har saknat er, mina bröder och systrar. Idag tänkte vi ge er en banger bill banger video, och det är inget annat än gissa artister. Samma regler gäller som för, grabbarna ska försöka hitta riktiga artister bland fyra imposters genom att ställa massor av dumma frågor. Glöm inte att likea videon, annars så är det bara njuta av videon. Tack och hej! It's fucking folket. Yes, vi ses här, kolla. Lyssna, Emporio Armani 7, utöver folket nu. En rappare kan inte ha Armani. Varför inte? Det är tjock billigt. Varför inte? Varför, vänta, vänta, säg sig om. Säg en gång till. Varför inte? Varför inte? Är det Malmö eller? Jag vill höra dialekten. Varför då? Den här ringen, varför? Hans ring, walla, den är läsk. Är det ett lejon på din ring? Okej, okay, jag gillar det. Men rappare brukar ha... Rappare, de brukar vara kaxiga. Rolex-ringar har jag sett i alla fall. Han har ju Rolex, bro. Det där är en tiger från Wish, valla. Nej, vi ska börja sakta. Ja. Så, vad heter du? Jag driver. Bror, vilken stad är du ifrån? Nej, jag är förbörd. Partille. Partille är Göteborg dock. Bro, det är inte A36 framför. Det är Trollhättan kanske. Vad gör du för typ av musik? Hiphop, du rappar? Det här är skitbra, det här är skitbra. Jag kommer vilja höra någonting från dig senare, men inte nu. Nu det är bara en skön intro. Okej, okay, vi kan hoppa på direkt till ett scenario. Vi ses här. Okej. Du är i UK, du ska ha inspelning med Central C. Du får en notis, du kollar din lur. Tänker, vad är det här? Ja, bam. Din morsas port har blivit sprängd. Och med tanke på alla portar som blir sprängda nu för tiden, det är exakt vad jag pratar om. Som blir sprängda. Och som sagt, inspelningen börjar när som helst med Central C, det stora namn. Vad gör du? Vänta, vad menar du? Du menar du lämnar Central C och åker till din morsa? Vad är det du ska katta, bram? Käppkatt, valla. Vänta, på riktigt, är du fucking seriös? Ska du lämna din morsa? Oh, du menar, Let her go! Du menar låten han har gjort, visst, Let Her Go. Det är han, rapparen. Ja, exakt. Central C har gjort en låt, den heter Let Her Go. Det är hans senaste låt, fattar du? Det är det han menar, visst? Det är det du menade. Ey, valla, du är skitäcklig. Nej, yani, du skulle gå och göra låten med Central C, visst? Exakt, bra. Vem skulle inte, bror? Låt alla fucking portar sprängas. Bro, Gates of Valhalla, jag ska dit, bra. Gates of Valhalla! Bror, valla, låt mig gå dit. Du belägger handen, loading, bra, allting. Okej. Det var bra. Nej, valla, jag tycker alltså, det där var lite fucked up. Bro, det är en låt bara. Vad händer? Bro, jag vet så här, kolla. Rappare, artister allmänt så här, speciellt rappare, något så här gangsterrappare. Det de säger i deras låtar, det är så här tufft, men när det kommer till familj, bror. Kudde, familj, bra. Brand, det är jättekänsligt. Han blev Vin Diesel, valla. Vi går till nästa. Hej, välkommen. Vad gör du för typ av musik? Sjunger du? Opera eller? Allt förutom rock. Fan, jag gillar rock, ja. Hur kan man sjunga med på hiphop till exempel? Ja, det gör det heller. Du sa nyss du gjorde allt förutom rock. Ja, alltså, vad är du för artist egentligen? R&B eller? Men vad är det för artist som inte kan sjunga till hiphop? Det går. Man kan visst. Det går. Vad gör Zata är när han börjar sjunga från ingenstans? Olla, det går. Tupac kan också sjunga. Olla, exakt. Dear mama! Hörde du det eller? Ska se här. Okej, låt oss säga att hon sjunger R&B, tamam. Vad skulle du säga din specialitet är? Är du mer en som viskar sådär, vad heter hon? Den här tjejen, ja. ASMR? Nej, hon viskar sådär. Hon har olika färger i håret, vet hon? Det är en ny artist. Ariana Grande. Ariana Grande? Nej. Man tror det är en Big Black, Max Dachry, Ariana Grande. Hon som har oversized hela tiden. Billie Eilish. Exakt. Är du typ en Billie Eilish eller är du mer typ Whitney Houston or a peep? Allt i allo? Är det här svenska lektion eller fucking musik? Vad är allt i allo? Allt i allo, bro. Yani, man gör allt, gott och blandat. Gott och blandat godis, ja, va? Jag kan svenska, var försiktig, alla. Allt i allo. Vilket skivbolag är du signat till? Den här är bra. Warner. Sony Music. Va? Vadå? November, va?
Aldrig signa, bror. Okay. Aldrig signa, va? Okej, Vilken stad? Fråga. Okej, vilken stad är du från? Västermanland. Västernorrland. Det där är... Okej. Okay. Mellansel, bror, det är inga artister där. De där, de tar hand om renar och sånt. Berätta om någon händelse på en musikvideo. Ja. Som du har en sjuk händelse, inte så, jag förstår, en sjuk händelse. Jag har lite mycket, men här är stannar. Jag syns inte i sändningen. Jag syns inte äcklig, valla. Håll bara den lite bak, valla. Men då, det du är jättebra, men nu, hon börjar nämna. Ja, jag fattar. Det är bekväm mycket, så. Det var action. Förlåt, låt oss gå tillbaka. En rolig grej som har hänt på en musikvideo. Ja. Ja. Det är tjockt tråkigt, ja. Är det så? Va? Try me. Kant, kallar hon du kant? Kant. Hon kallar dig kant, valla. Vet du vad, det är lugnt, det är lugnt. Ja, vi kan gå vidare. Tjena min fucking broder. Du, rap, ser jätte, du ser jättesnabb ut. Är du lika snabb med din rap, eller? Är du Busta Rhymes snabb, eller är du... Jag vill att du ska vara min bil. Vadå? Okej, jag vill att du ska... Skitsamma. Han bara, jag är allt du vill att jag ska vara. Broder, har du haft guns på dina musikvideos? Nej. Trapper? Okej. Vad är trapp, bro? Nej, men fake. Kevin Trapp? Fake pistol. Vad gör du för typ av musik? Är det bara hiphop, eller? Vad är en rappare? Så om jag gör det nu, är jag rappare? Nej. Är Josef en rappare med tanke på hans TikToks? Okej, kan du säga till mig, säg till mig, vilka rappare tycker du är Bush? Den här violation, valla. Du ser vi till mig på inspelning nu, tyvärr. Alla håller på och kollar, han är ju tekniker idag. Nej, men okej, jag vill säkert inte outa dåliga rappare i Sverige. Mm. Men vad för typ av musik gillar du inte då? Rockgrejer, vad snackar om, alla? Gör en sample om en rocklåd, du är klar. Jag ska dra ett scenario, okej? Okej, bror, lyssna. Nu du har ett musik... Är du signad? Okej. Men nu du har ett skivbolag, okej? Okay? Skivbolaget, de ringer dig. De säger, lyssna. Mr. X. Du heter X nu, okej? Okay? De säger, du ska få 30 mille. Men du måste rappa om Pride i ett helt album, okej? Okay? Jag snackar inte nu, vad heter den här, när de gör bara sex låtar, vad heter exakt. Det? Vad heter det där? Bror, det här är album, bror. Det här är album, minst 12 låtar. Du har inte släppt på 3 år, det är 25 bangers, ja. Bram. Banger bill banger. Och alla ska handla om Pride. Gör du det? Jag älskar dig. Om du gör allt för cash. Jag älskar dig och jag gör allt för cash också. Hämta någon, bror. Jag tror inte Pride på det där, alla tror det är skitsnack. Jag tatuerar mig till en ringbåge för 30 mille. Hämta den, bror. Walla, get the money, bror. Walla, jag tror inte. Hämta den, bram. Om jag hade suttit eller sett ut. Och kolla, i det här albumet, alltså du ska rappa om sånt här. Du ska se så här. Uff, jag älskar den hårt. Jag och du, min broder. Vi är hårda och vi är våta. Sådär, bram. Gör det, eller? Nej, du är en värsta bluff. Värsta fucking skitsnackare, walla. Omöjligt, bram. Vi kan gå vidare, bror. Vi går vidare. Tjena. Hej. Vad tycker du om hans, att han sålde sig själv för para? Skulle du också sälja dig själv för para? 30 mille. Inte? Nej. Inget pris? Jag har inget bra där. Vad är det för musik du gör? Okej. Shira. Det där är nice. Det finns ett par här i Sverige nu. De är uprising, valla. Jag gillar att de tar plats. Värsting. Det är svårt att ta över. Det är stor konkurrens just nu, sanningen. Men, vilka skivbolag är du signat till? Jag är inte signat. Vad händer? Aldrig signat, valla. Är det någon... kan du nämna någon du har gjort collab med? Nej, det är inte
Vad? Bra, vi får ingen information. Valla, man kan inte... Vadå? Vilken stad är du ifrån? Stockholm. Eller? Säg vilken stad. Är du från Stockholm? Ja, lite utanför. Vad, Strängnäs eller? Eskilstuna? Uppsala? Okej, okay. Som rappare, vad är det viktigt att du gör när du är på scen? Bra. Vad är det viktigt för Mbappé att göra när han ska skjuta straff? Sätta den. Wow, shit, det var skitsvårt. Nej, jag menar så här, ska du gå runt på scenen, ska du göra någonting? Ja, jag ska kommunicera med publiken. Kommunicera? Du tror det är teamsmöte eller? Vad händer han upp? Okej, lyssna, jag har ett scenario till dig också nu. Du är uppe på scenen, du håller på. Du är inne i din flow, okej? Okay? Ingen kan störa dig just nu. Folk, de kastar upp blommor, allting till dig, tennisbollar, allt vad du vill, okej? Okay? Hur gick det från blommor till tennisbollar? Och sen nu från ingenstans, du ser en skylt, det står. Antingen du berättar att du har barn med mig, eller så ringer jag din man. Och det är ditt ex som håller upp den här skylten. Och han håller inte den bara så, han håller den så här. Han håller den så här, okej? Okay? Han ser, han kallar, ja, han skriver dig. Numret också, swishnummer, allt vad du vill. Vad gör du? Ja. Ja, så där då, va? Du supportar Pride, men du supportar mord också, va? Jag sa mord. Du gjorde så här då. Okej, vet du vad? Du verkar ha, hon verkar ha varit så här mycket med fans. Typ så jag ser till mina fans, jag kommunicerar med dem, du vet sådär. Och vad heter den här när du slänger i publiken så alla bär, du vet sådär. När du slänger i publiken och alla bär dig, vad heter det? Inte det crowdsurfing? Jag är rappare. Vi kan gå vidare, Bram. Vi kan gå vidare. Walla, vad kan vi hoppa till sista? Vänta, va? Vad sa du? Bro, check det. Chelsea's målvakt. Vad säger du, Bram? Ibram har hämtat lilla Alfredi till inspelningen eller? Du ser ut att vara helt uppstoppad. Walla. Du ser ut att vara uppstoppad, Ibram. Okej, lyssna min broder. Är du från Stockholm? Bro, dina kläder är inte alltså, så här, han har inte artistkläder på sig. Men bro, det finns inget som heter artistkläder. Walla, bro. Lyssna på dem, jag ska ställa en fråga till dig, okej? Okay? Köper du kläder på företaget och använder dem privat? Erkänn. Det händer, va? Det händer att du går till NK och du klipper Burberry, Moncler och grabbarna. Och sen du använder dem privat, inte i musikvideos. Ja, min bror, det kan hända, min broder. Varför säger du så? Jag gillar att du erkänner, alla. För sanningen, det kan hända många andra i den här branschen också. Men du gillar att dra kortet, yani? Gillar, man gör vad man måste. Yani, hellre cash eller kort? Jag kör hellre kort. Skulle du se det? Skulle du se det som en seriös rappare eller mer så här, du vet? Yani, ja, lallrappare. Jag är mer... Poetisk? Ja, min bror, du vet, det handlar om hjärta och såna här grejer, min bror, du vet. Nej, det här är värsta bluffen. Den här rösten, Bram, är... man förvringar den för att tro, för att, wallah, jag tror det är för att bara ziza oss. Kolla, ja, exakt som du sa. Ja. Jag tror om han pratar med sin riktiga bro, röst, antingen, vi kommer veta om det här. Antingen du fejkar. Okej, din röst. Eller bro, du sitter på någonting som gör att du ska prata sådär. Han kommer säga min bror. Han kommer i linda meningen med min bror. Min bror satt och lade på sådär. Säg min bror. Okej, vad är det bästa priset man kan vinna som artist? Han kan. Han leker. Han ger oss lite särandet. Manifest. Manifest, bro. Det är en serie. Manifest, säsong 3, bro. Okej, här. Vi ska ställa en svår fråga, okej. Okay. I vilken musikvideo blev en kameraman skjuten? Nej. Det finns en musikvideo jag sparade den här för den jag tror kan vara. Det finns en musikvideo, det här blev viral. Det var på Aftonbladet, överallt. Okej, okay, även på brottsplatser på Instagram. Brottsplats. Kameraman skjuten under inspelning. Känner du till det här då? Jag vet inte,
Säkert. Bara om ni visste. Ska jag säga den? Du kan säga. Min broder. Okay. Det är en skön lördag. Okej? Okay? Du vaknar upp. Din morsa har gjort pannkakor till dig. Låt oss säga att du bor hemma bara. Din morsa har gjort pannkakor. Det är soligt. Det är fett skönt. Det är din födelsedag. Det är därför hon gör pannkakor. Annars du får det. Sen du vaknar upp. Du kollar din Instagram. Bror. 300 notiser. Du tänker skön. Walla, folk de har grattat mig. Men little did you know, någon har gjort en diss track på dig. Elvis. Vem är det? Elvis har gjort en diss track på dig. Han snackar skit om dig, han snackar skit om din mammas pannkakor och han snackar skit om din mamma. Och hela din familj. Vad är det första du gör? Elvis. Elvis, tänk på den bror. Pannkakorna, du är choklad. Så här, gott. Jag sticker av luren och gymmar. Va? Gymmar? Vad säger du, bre? Berätta. Sen jag tänker, små fältar, förstår du, därför bråkar, förstår du? Okej. Så du tar ut ilskan i gymmet istället? Det är Biggie ljug det här, visst va? Alla, jag tror det här är värsta. Alla, jag gillar det här med gymmet. Jag kan koppla det där. Jag kan det funkar på något sätt. Men Bram, går du och äter dina pannkakor? Efter gymmet, ja. Okej, ja. Bror, jag efter en diss track går det till fucking gymmet. Bror, du kan inte leverera en diss track direkt. Du måste komma på bars, rhymes, allt och sen du lägger ut dem. Du pratar med en rappare, bror. Han ska kunna allt det här. Bram, jag killar det här. Vi har inte fått något svar. Det här är independent. Det är det enda de har sagt. De har inte sagt vilken stad. De vet nu, ingenting. Nu vi ska fiska fram den riktiga rapparen. Okay. Emporio Armani. Vi kan börja med dig, min broder. Du sa du var rappare, eller hur? Kan du lägga en skön freestyle? Och vad som helst. Bara lägg, bror. Ha micken så här, rappa, gör din grej, bror. Tjus, bror. Har du corona, eller? Okej. Okay. Ja. Ja. Han kan inte stanna i landet. Jag trodde det skulle bli nasty, bra. Wallah, jag trodde också. Jag tänkte, jag går till min bror, jag går ner på knän och jag suger. Av hans jarre. Förstår du, det var det jag tänkte. Men, du räddade den, wallah. Om du gjorde det där, du skulle vinna. Det är golden buzzer. Från min del, wallah. Om du sa, jag chillar med min bror, går ner på knä och suger hans jarre. Bra, direkt, du vinner, wallah. Wallah. Men han hade inte gjort det för 30 miljoner. Det var bra, det var bra. Skulle du göra det för 100 lär? 200? Halv mille, bror. Är du seriös? Två kaniner, bror. Inget svar, jag gillar det. Vi går till nästa, bra. Okej, broder. Rappare, va? Gör din grej, 30 mille. Okej, Musti. Ja. Okej! Off! Off! Ey, den där var... Har du mer? Har du mer? Har du mer? Kör. Ja. Ah, bom, nej, ja. Fuck. Och sen... Det är Peggy 18, bra. Vänta. Ja. Nej. Okej. Okay. Fortsätt. Okej. Yeah. Det var eld, valla. Eld. Ingen homo, bara eld. Go-go. Han samlar på go-go slam. Okej. Freestyle. Vänta, Bram, låt oss reagera på den. Bram, det är klart. Okay, han levererar, valla. Okay, varsågod. Ey, varför går alla in i mig idag? Det där... Alltså, jag klappar bara, valla. Det finns en meme. Bro, det finns en meme. Nu den kommer komma in. That one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. That was a violation, bra. Valla. Fuck det där med Uber Eats. Yani, jag liknar pakistanier, alla vet där. Du liknar inte en, du är en, bra. Men, bra, du liknar Woody från Toy Story Dachri.
Nej, men hörde hennes bar, det här med Wednesday. Yani, du, vet, Jenna Ortega. Jenna, exakt, Jenna Ortega. Ey, walla, det där var fucking var bars. Han depp, kram. Pete, han är ute efter henne. Pete walla, och Aiden Ross, bror. Han var sarkastisk, bror. Alla har killat med den inspelningen. Men, jag hoppar bara, walla. Det var bra gjort, walla. Jag gillar den. Jag gillar den. Bra jobbat. Vi kan gå till sista deltagaren. Här säger jag också en full person. Vad sa hon? Killa mig, bror. Kolla nu. Igen, bra. Varför gör du så här med den? Vänta, vad har jag gjort? Bror! Jag såg vad du gjorde, walla! Lägg nej, repeat! Nej, kolla, kolla, bram, repeat! Det är mitt, ja! Varcheck, walla! Han gjorde så här! Bram, varcheck, han gjorde så här! Nej, bram! Bror! Bror, det är ingen handduk, du ska ta vad du gör, walla! Håll den bara! Håll den så håll du ska rappa! Håll inte den så hårt du ska. Och släpp ja. Aldrig! Ja, ah, exakt så, fucking broder, walla! Kör, ja, bram! Aha! Min bror, shut your shot. Shut. All I be with this hairline. Låt oss rätta Fatiha. Oh. Jag dreglar, walla. Mic drop. Walla, jag orkar inte. Hur kan man säga mic drop när man lägger ner det, walla, bror? Samma handuppkram. Hörde du han, bror? Han bara Fatiha, bror. Fatiha, bror. Fatiha, bram. Bram, det där var en till violation. Walla, jag vet inte varför. Nej, det är någonting med den här inspelningen idag. Det är ingen freestyle, bro. Det här är freeslaktish. Walla, det är freeslaktish mot dig. Ja, walla. Det är helt sjukt. Kan någon snälla droppa något mot Hassan? Ingen såg jag med, walla. Har någon bar på mig, eller? Men är det så, är du som ska sjunga nu, eller? Jag ber dig sjunga något om Hassan, ja. Ja, det är uppe vänster nu. Varsågod. Bara en bar mot Hassan, snälla. Så det blir en... Jag kan fira din rapport in i din. Okej. Ey, bra. Jag gillade att du inte gick in i mig. Tack så mycket. Jag har valla äntligen på Gud. Ey, alla nu, get the fuck out of here. På Gud, det är bara hon där. Jag förväntar mig sågningar, men valla, jag hör bara så här. Ey, det här är deep shit. Jag fick en bild så här. HVBM, du sitter inne, du locked up, du kommer ut, du vet. Sos, allt det där, bro, tragiskt. Det här, vet du vad det här är? Det är en lugn låt, fast man kan gymma till, förstår du? Bro, vad är det du ska gömma, bro? Vad är det för vikt du ska bära, bror? 12 kilo. Ska du gråta eller ska du bära, bror? 20% lag. Men jag måste bara säga så här. Din röst, skitbra. Ja. Men, walla, jag hörde inte lyricsen. Jag hörde bara hårt ägg, skal, någonting. Det var någonting. Någon har inte kokat ägget för mycket, walla, någonting. Det var något skal, bro. Skal, man. Det är 63 grader. Vi är klara, vi är klara. Okej. Varsågod, Juice. Ja, guys. Ni har fått svar på vissa frågor. En persons gud. Det här blir svårt, ja. Alltså grejen är, jag är fett bestämd på vem jag tror är. Fattar du? Ska vi se samtidigt? Va? Ska vi se samtidigt? Nej, jag vet. Bro, det är svårt, och alla har gjort skitbra ifrån sig, ja. Men alltså, jag vill rösta ut någon som har gått till mig. Nej, jag alla som har gått in i dig är säkra. Alla som sitter ner är helt, alla sitter ju. Front row är säkra, 100. Det är mellan de två där uppe. Och jag vill ha kvar ringen, för han sa att det är en åsna på hans ring. För han ligger smart med mig och alla. Det är utmanande. Och sen bror, hans klocka, den är för stor för hans handled. Ser du hur den hänger, bram? Den hänger sådär. Det är så roligt. Man tror det är 2 chains, bror. Vad händer? Så jag är mer på att ta ut sjunga. Sjunga ju den värsta freestylen nu, okej? Okay? Jag tyckte om, alltså jag tyckte men, om låten, alla. Jag rap freestyle, det är det jag gillar. Inte sjunga freestyle. Det funkar inte för mig. Ja, jag vet. Ja, det får bli så då. Vad ska jag säga? Jag känner mig som han Cowell. Vad heter han? Simon Cowell. Amanda. Jag vill rösta ut sjunga. Ja, sorry. Applåder. Stopp och belägg.
Dagens video är i samarbete med Monifé. Monifé har evighetsrosor, grabbar, okay, som håller upp till 5 år i en sån här jättefin och personlig box där man har en sån här display. Display? Vad gör du, Josef? Så i displayen, jag ska lägga till exempel när vi första gången träffades, så här, olika bilder. Så jag ska funka en se. Abla. Sen ni tjockse vjorumlar. Och ni hör låten. Den här låten kan ni ändra och ni kan lägga er personliga låt med er favoritlåt med er partner. Exakt. Ni kan lägga in era fina stunder som du sa. Och sen ni gör en video och ni lägger en låt över det. Exakt. Och sen så playar man den. Och se till att ni kärleksrelaterat, för ni vet själva, det börjar närma sig alla hjärtans dag. Det är så, jag ser här om ni går in i beskrivningen, vi har länk där. Vi har vår rabattkod MFB som ger 200 kronor extra. Men det är inte bara det, de har 500 kronors rabatt just nu på det, på alla, hela sortimentet i deras hemsida. Så med vår rabattkod blir det ytterligare 200 kronor rabatt. Och så får man också såna här två små meddelanden. Det vita har ett vitt kuvert, det svarta har ett svart. Och den är stämplad med vax, Janne. Det här är jätte special. Så jag pratade då i det här brevet, jag skulle skriva till exempel kolla upp, så när hon läser, hon kollar upp, så jag såg där med en ros. Så glöm inte att gå in, du har ett stort paket och sen är mindre om du vill ha bara videon, som den här. Och med USB, du får ett USB, du lägger in den och sen så lägger du in din låt och video. Så glöm inte, i beskrivningen så har ni en länk, gå in och handla MFB för 200 kronor. Peace! Njut av videon! Okej, guys, nu har vi en ny sekvens. Vi har kört freestyle, vi har kört intro, fuck det där nu, det är 2v2 battle. Det här är något helt nytt, okej? Okay? Och det kommer vara 3 rundor, så det är 3 freestyles, 3 freestyles, okej? Okay? Spännande. Vad heter eran duo? Team Red, eller? OSS. OSS, eller? Varför har han hans kedja utanför? Janne, vill han bara säga jag har en kedja? Bra, alla vet att du har en kedja, ja. Bro, göm den där, Ge vidare micken, jag vill höra deras lag, vad de heter. Vad heter ni två? Vinnarna. Hej mammas, det är tråkigt. Ni är värsta bedarna. Nej, byt om. Jag bara byt om. Byt. Nej, låt om. Team HSS, team HSS versus team vinnarna. Ge HSS. Jag gillar det här. Fatiha, den var bra, alla. Okej, varsågoda. Okej, okay. Den där var bra. Det är en riktig sån one-liner. Passar inte över rollen. Och någonting rök, jollen. Den där var bra, alla gillar den. Jointen, till er som inte förstår. Ja. Svartskallar. Varsågod. Oh my god. Oh my fucking god! Men ey, den här duon, var din partner backup dancer eller vadå? Oh my god! Nej wallah, jag kan inte släppa det där då, vinnarna på gud, applåder för er! Tror du Goku eller någonting? Kamehameha eller? Nej, vad händer wallah? Det där var chock bra! Jag gillar den! Varsågod, ge över micken. Bro grabbar, var inte rädda jag, ta den med stolthet. Wallah, vad händer? Ni kan vinna fortfarande. Man snackar om er, vet du det? Okej. Okay. Extra hud. Varsågod. Du pratar för mycket, men jag svär att jag blir sjuk. Jag är helt på sina knän och bara bygga nytta din skit. Jag svär på min mamma att hon är bara för en till slut. Mannen, ta sig med min. Nej, det här är fucked up alltså. Vet du vad jag gillar? Det där, det heter, i filmvärlden, det heter cliffhanger. Ja. Ja, ni får avgöra slutet. Gå ner och gör Fattar du? Ja, bro, det kan vara vad som helst. Nu, det kändes som att det är mer flow. Bror, vi är gamla traditionella. Man säger gå ner, yani gå ner och ät bram. Yani vi sitter på golvet och vi äter. Som en familj. Det är inte på kallkara, läkare. Fattar du inte? Vad säger du, bror? Jag vet inte. Alltså, vad är det han säger? Valla, det här känner du. Varsågoda. Okej. Aha. Okej. Det där var makes no sense. Bull, bra. Vadå piff och puff? Vad säger han, bre?
Okej, det var bra, alla i matchen. Det rimmade, ja. Åtminstone. Varsågod, Mr. Chains. Okej! Wow, bram, den där behövdes inte! Den där behövdes inte, walla! Det räckte med rappa 4 resten av den där! Tjock onödigt, lad! Ska du fortsätta? Okej. Vi är tram i Alvedon, jag kan se fyrdräden med masken på. Ja, med Alvedon. Vi är tram i Alvedon. Okej. Ja, ni är trammet, bro, det är hårdare, fattare. 1000 milligram, bro, 12-12. Se på sanningen, mjuka. Se på sanningen, gilla att se att gilla tycker kukar. Oh, by your fucking leash. Han ger typ, han har för mycket bra. Bram, det andra laget syr, jag har med vilken fortfarande det var. Okej. Bro, den här Nike Tech Mr. X, han är galen alltså. Jalla vinnarna, kom igen nu! Lyssna. Aha. Jag har fem fingrar upp i luften, jag känner som det vore matteskin. Men det blåser, kommer vind, hela världen skakar. Snart så ramlar ju allting. Jag har ett finger kvar, och det borde vara vind. Okej! Walla, jag ser så här. Okej! Rhymes, den är där. De här, de har flowet, men bro, det är Tupac här, det är lyrics, walla. Ja, det är a cappella, bram. Jag sa på allt. Okej. Fan, jag vill höra mer, jag. Ja, jag fick tre barn kvar, walla. Jag vill ha som helst, jag vill också droppa ett mot er. Ja, kör. Mot er. Mot er. Vadå? Wow. Och jag snackar på mot Ancha. Jag snackar om lastklapp, bomba, klapp, brorsa. Bara Okej. Bram. Bro, jag älskar dig som ljudtekniker, walla. Walla, jag älskar dig. Tack för att ja, jag tyckte om vinnarna. Jag gillade lyricsen där jättemycket, walla. Jag gillade dem också, walla. Den där fiffopuff, det gjorde HLR på dem. Sanningen. De här är också grymma, men det känns lyricsen, det finns på dem. Det är genialiskt. Nej, jag tror på riktigt, om vi ska snacka, jag tror en artisten är en av de två. Den här tjejen, hon är galen, walla. Ja, grabbar, tyvärr. Mr. X och One Chain. Applåder. Okej, grabbar, nu är det EP-mål. Vi har finalisterna här. Det är team vinnarna. Den vad fuck var det där, jag? Vad det blev huvudet där till hon som började. Okej. Jag vet inte, jag börjar. Kör! Börjar sluta. Aha. Den här tonen är fint till att göra artist, men den enda som har hört den är helt artist, att jag är inte direkt med snälla, alla vet. Aj, jag backar den här. Här är vinnaren, här är fucking vinnaren, walla. Det här, man vet hur man köper sig iväg till fucking toppen, brorsan. Hämta den, brorsan. Det är exakt. Walla, hämta den, bra. Det här är vinnaren. Smöra lite för juryn. Exakt. Det är Simon Cowell. Okej. Kör, bror. Okej. Okej. Bra, du kan börja. Jag med. Du kan börja. Ingen mer som aha. Nej, fuck ja. Okej. Om ni vill ha med flow, mannen, basko. Jag vill kunna som basko. Jag vill ha basko. Oh. Oh.
Okej! Jag satt i handen och skit i mig. Han var trö. Du jag har audition. Fucking trö. Nej, det fortsätter jag! Ey, den där var bra, valla. Jag kunde ha en fucking blöd. Ey, båda gjorde... Bro, båda gjorde det skitbra. Valla, jag gillar den där. Uff, båda gjorde det skitbra. Aha! Aha! Varsågod. Okej! Okay. Det här var galet! Walla, hur kan man göra? Den fina. Tick, tack, tick, va? Tack, tick. Det är en barnlåt, ja. Det är till att en går in i baken. Bro, vad är det som händer? Walla. Jag kan aldrig slappa den där låten. Den där låten, jag ska aldrig sjunga den för barn längre. Och den är stark, den är hård. Den är hård. Shit, va? Det... Bror, av det där, jag får en bild, X2000 rakt in i arslet. det som har hänt nu, TikTok, det är X2000, bra. Jag vill höra nu från det andra laget. Comeback. Vi alla vet, bror. Okej. Va? Men du kan inte göra det. Nej! Vänta. Nu du kommer, okej. Det kommer! Den här, jag tror du behöver lyssna. Ja, det är klart. Ja, det är klart, okej. Okej. Den här, bror, Hassan. Den här, det är som en video på YouTube. Du måste lyssna på det. 2x, bror. Du vet så snabbt för att du ska fatta. Men det är inte direkt min stil. Jag vill höra en comeback därifrån. Hon leder. Ja, valla hon leder. Du har en chans att vinna den nu. Ta hem det här. Okej. Ja. Den här killen är flyttar. Men ingen har fått höra honom utanför hans stad. Han är drag-rapper. Sen har inget fan vill ha. Tappat tålen där i bussen. Han fick göra någonting på. Det är alltid något med Jarre, jag. Det är alltid något. X2000. Det räcker, jag. Det räcker. Släpp Jarren, valla. Det går från hårt i sin bak till tappa tvålen in i bak. Det är bara bak. Varför? Alltså, du har lyricsen, men du behöver inte... Kan du ge micken? Ja, i micken, bre. I micken. Alltså, känns det som att du är antastad? Okej. Jag gillar att ta i givetvis! Nej, mer! Lite mer! Kom igen! Jag fattar inte det där! Gå vidare! Är vi live? Ja, vi är live. Hon har bäst betyg. Okej. Hon är bästa män. Se hon är bäst. Okej. Jag skrev just en intervju där. Oh! Holy shit! Holy shit! God damn it! För en 20. Jag svär på Gud, jag kan inte ljuga. Han har ingen avslutningsfinisher. Ingen finisher? Ingen. Jag tycker en finisher, en sista, final. Fint, va? Du fattar ingenting, du är dum, men försök
Min gode spelling är ju allting. Så ha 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 ha. Vad är det då? Det var han i din mun en glas? Ja, okej, okay, glassen är i min mun och jag sväljer allting för det är glass. Vaniljglass. Skön. Applåder. Så här då. Vi kan vara... Eller kör. Ja. Ja. Okay. Alltså, enkelt. Kolla, låt oss säga så här då. Mrs. X, vi är mycket henne. Du har gjort en jättebra inspelning. Dina bars, de är på topp. Nej, wallah, jag visste. Nej, dina bars är på topp och Musti sitter på min snopp. Okej. Okay. Jag är sjuk, jag dricker varma kopp. Nej, men på riktigt, du har gjort det jättebra. Men jag tror vi båda vet vem det där är. Och jag måste tyvärr rösta. Jag säger så här, du har vunnit mina ögon. Men jag har sagt det här redan från början. Jag tror det där är Fille. Och om det är, jag skär av mina fucking... Alltså, kolla. Ja. Jag säger så här. Kojones. Jag säger så här, wallah. Den där rösten... Ja. Bror, den där rösten... Läf-rösten. Ja, länge lever vi, bror. Det är en karaktär, okej? Okay? Alltså, många kan göra den, men bara en kan göra den ordentligt. Ja, okay? Och det är en person. Det är Fille. Men jag tänker så här. De har gjort en låt, Bram, det är det länge. Jag tänker så här. Tänk om det är en som fucking hustlar oss. Ja. Men jag vet, alltså, fattar du? Ja. För det finns impersonators där ute. Ja. Fattar du? Jag tror fortfarande, om Josef ska hämta en artist, bro, då det är en artist. Men det jag tänker också är, vem kan den här kvinnliga rapparen vara? Fattar du? För det är Issa-rapparen och då det är en känd rappare. Ja, du har chillat till dig, Bram. Det finns kända rappare, så det är så här, kan det vara någon av dem? Jag kan inte länka någon till någon. Ja. Länken i beskrivningen, bro. Ja, där är det. Ja. Så... Nej, men jag skulle säga, jag gissar på Team Röd där. Då. Grejen är, jag tror jag måste hålla med där. Om det är någon då, det är Fille. Jag säger så här, jag tror, på Gud, jag tror det är Fille då. Ja. Men här, jag försöker bara länka till vilken artist, men jag hittar ingen artist. Och jag har koll på artisten. Mm. Aha. Aha. Okej. Okay. Okej. Okay. Bra början. Jag är ganska säker på den här inspelningen. Jag gillar de här flashlight, det värsta aura. Du är tjock snygg, va? Okej. Bra svar. Men har vi torskat eller? Okej. Nej, men det är inte artisten. Okej, jag tänkte väl, valla. Okej. Upcoming. Inshallah, snart. Applåder. Jalla, Mr. Jag heter Aldean, min artist och jag heter Hina. Fuck you, broder. Come on, fam. Det är moment of truth. Ja, valla. Om det är en imposter eller inte. Okej. Okay. Jag är en tjej på TikTok. Okej, då vi vann. Det är fucking laugh det här då. 100%, det måste vara det. Om inte Dylan lär. Fucking glömmer det. Aj! Ey,
din aha, den ändrades nu. Ja, ah, exakt. Det var bättre än masken. När det var med masken, det var aha. Det var nu ah. Det. Aha, aha. Nej, men valla, bra jobbat, ja. Värsta borsen. Applåder. Äntligen, bre. Vi inledde 2023 med en vinst, bre. Valla, jag säger så här. Rösten, den gav hintar här och där på Gud. Jag ska vara ärlig nu. Jag ska inte leka i Dr. Phil eller något. Den gav några hintar, men jag trodde det var någon som fejkade. Jag sa ju i början av inspelningen, jag bara, ej, det där lät som Lilla Al-Fadji, ja. Fast det var det första jag hörde, förstår du? Jag tänkte, nej, omöjligt. Ja, det var det skiktet du sa. Fast sen, grabbarna gjorde det. Det var bra att du hade hämtat så här, flera bra rappare. Yani. Det var det som alla gjorde ett skitbra jobb på mig. Gud. Fett bra jobbat. Bra jobbat. Det var skönt, det var roligt. Och folket, kommentera där nere vilka artister ni vill att vi ska hämta nästa gissa. Och vilka gissa ni vill se nu. Exakt, för nu är vi fucking tillbaka och vi är här för att stanna. Let's fucking go. Så vi hörs och vi ses. Peace.